Hallå, jag tänkte prata lite grann om fördelning av kvarlåtenskap när den som dör lever i ett äktenskap. Och då är huvudregeln enligt nionde kapitlets första paragraf i äktenskapsbalk att man ska göra en bodelning. Vi ska också titta på ett undantag som finns i tolfte kapitlets andra paragraf i äktenskapsbalk där man inte behöver göra en bodelning. Anledningen till att vi gör en bodelning när ena maken dör och vi sen ska fördela kvarlåtenskapen, det är ju för att vi ska veta hur stor kvarlåtenskapen är efter den avlidne. Jag har ju i tidigare filmer visat hur man gör bodelning, så att jag tänker att jag gör en väldigt förenklad version av en bodelning här så att vi har något att utgå ifrån. Och då har vi en person som är död och den är gift med en make eller maka. Och det första vi ska göra, det är ju att vi resonerar lite grann kring vilken egendom är giftorättsgods och vilken egendom är enskild egendom. Och detta är som sagt var saker jag har gått igenom i andra filmer. Så det kan man få gå tillbaka och repetera om man vill. I det här fallet så gör vi det ganska enkelt för oss. Vi tänker oss att den avlidne har 100 000 och 100 000 här. Egendom motsvarande då någon egendom för 100 000 och någon egendom för 100 000 som är giftorättsgods. Och den efterlevande maken har någonting som är värt 300 000 och någonting som är värt 200 000. Sen är det också så här att den avlidne har lite enskild egendom, men det kan vi ta strax. Vi har plockat ut det som är giftorättsgods. Och det nästa steg vi ska göra här enligt 11.1 i äktenskapsbalken är att vi ska summera varje makes andelar i boet. Och i det här fallet så blir det då 200 000 och 500 000 som är liksom giftorättsgodset som respektive make har. Nästa steg är att vi ska dra bort skulder. Och nu tar vi det och gör lite enkelt här att det finns inga skulder. Så då blir ju resultatet av det här steget att man har kvar 200 000 och 500 000 som sina respektive andelar i boet här då. Enligt 11.3 i äktenskapsbalk så ska vi räkna samman de här 700 000 och så ska vi dela lika 350 000, den så kallade likadelningsprincipen. När vi tittar på detta nu då så ser vi ju att makarna ska alltså ha 350 000 var när bodelningen är färdig. Och den här personen, den efterlevande maken hade ju 500 000 och den avlidne hade ju 200 000, vilket gör att man måste föra över egendom från den efterlevande maken till den avlidne maken motsvarande då 150 000, så att båda två ska lämna äktenskapet som ju detta innebär. Med lika stor del av giftorättsgodset, alltså 350 000. Så vi för över 150 000 från den efterlevande till den avlidnes del. Sen sa jag också att i vårt exempel här så skulle vi säga att den efterlevande hade enskild egendom. Det här är ju giftorättsgodset. GG. Blev inte så snyggt. Men vi säger att den avlidne här hade också 100 000 i enskild egendom som då inte ska vara med i bodelningen. Den efterlevande makens, nej förlåt, den avlidne personens kvarlåtenskap är ju här. Ska vi se om jag vet hur man byter färg på pennorna i det här nya sättet. Nej, det visste jag inte. Där kom det. Då kan vi ju göra så här att vi tar och byter färg. Skulle jag gjort innan. Den får vara grön, säger vi. Så. Så den avlidnes kvarlåtenskap är ju det här. Alltså 450 000. När vi nu ska göra en fördelning av kvarlåtenskapen som är nästa steg, för det är det dit vi ska komma här nu då, så är det ju så att den... Då säger vi så här att den avlidne är ju då som vi har sagt i ett äktenskap
när den dör. Och så hittar vi på här att den har de har ett gemensamt barn. Oj. Som ju är i första arvsgruppens första rum. Det har vi pratat om i en annan film här. Vi krånglar till det lite grann. Och så säger vi att den här avlidne här har ett barn med någon annan som den har haft en relation med tidigare till exempel. Och då kallar vi ju det barnet för ett särkullbarn. Det här pratar jag om i en annan film. Så har ni inte kommit till den ännu så kanske det är ett nytt begrepp för er. Men det är i alla fall ett barn som den avlidne har i en annan relation med någon annan än den som den lever med i ett äktenskap när den dör. Det är ett särkullbarn. Kvarlåtenskapen är då det här, alltså 450 000. Resultatet av bodelningen plus den enskilda egendomen. Och här gäller ju då att barnen här, särkullbarnet och det gemensamma barnet är ju båda två bröstarvingar i första arvsgruppens första rum till den avlidne. Och de tar då lika lott, står det i lagen. Så att de ska ju då ha 225 000 var. Precis. Sen är det ju så att efterlevande make, och det pratar jag också om i en annan film då, har ju arvsrätt enligt tredje kapitlets första paragraf i ärvda balk. Och den arvsrätten omfattar inte särkullbarnets del. Så särkullbarnet, och har ni som sagt inte kommit till den filmen ännu så får ni ha lite tålamod med det här eller gå dit och titta på den först och så vidare. Men särkullbarnet har rätt att ta sitt arv direkt om den vill. Så efterlevande make kommer enligt 3.1 bara ärva det här det gemensamma barnets del. Alltså 225 000 kronor. Detta är liksom någon slags huvudregel att så här gör man när man fördelar kvarlåtenskap efter en person som levde i ett äktenskap. Det finns ett undantag då från den här huvudregeln som jag pratade om. Huvudregeln att man ska göra en bodelning. Bodelningen, ta för vana att alltid tänka att ni ska göra bodelning när en person dör som lever i ett äktenskap. Men det finns ett möjligt undantag i 12 kapitlet, andra paragraf i äktenskapsbalk. Och det säger att om den efterlevande maken inte vill göra en bodelning så behöver den inte göra det. Och i så fall så ska varje sida som sin del liksom efter att äktenskapet har upplösts behålla sitt giftorättsgods. Och i så fall så skulle ju det vara då att den avlidnes giftorättsgods är de här 200 000. Och när man nu ska räkna ut hur stor kvarlåtenskapen är när man inte har gjort en bodelning, då tar man den här giftorättsgodset och så plussar vi ihop det då med den här delen. Nästan lite obscen bild, men ja, vi får leva med det. I det här fallet så skulle då kvarlåtenskapen bli 300 000 istället. Och då kan vi ju dra en ny pil ner hit om jag kan det. Se om jag kan zooma ut lite grann. Så kanske. Så om vi tillämpar det här undantaget så blir det istället 300 000. Och bröstarvingarna ska då istället för 225 000 få 150 000. Hälften var av det här. Och i så fall så får efterlevande make då fortfarande ärva det gemensamma barnets del genom så kallade fri förfogande rätt. Som ni ser här så blev ju då när man valde att tillämpa undantaget om att då inte göra en bodelning så blev resultatet för den avlidne att den fick en mindre del av kakan här borta. 300 000 är det som ska fördelas i kvarlåtenskap. Så det här undantaget i 12.2 i äktenskapsbalk, ni får jättegärna pausa och gå in och kolla i lagen och sådär, för jag gör inte det nu för att det ska gå lite fortare. Om man tillämpar det så får ju den här efterlevande maken behålla en större del, alltså sina 500 000 här borta. Och det gör ju också att det påverkar i det här fallet särkullbarnets del, för den efterlevande maken kommer ju liksom få behålla
i bodelningen då så får ju den 350 000 om man gör bodelningen. Och sen så får den ju också då ta det här arvet då som det egentligen skulle gå till det gemensamma barnet. Det ärver den med fri förfoganderätt. Och det ärver den då 225 000. Men om den tillämpar undantaget, eftersom det var den efterlevande maken som hade mest i boet, alltså det gemensamma boet, giftorättsgodset, så får den behålla mer redan från början, vilket gör att det blir mindre pengar att dela ut som kvarlåtenskap. Och i det här fallet så kan det väl vara ganska klokt då, i alla fall om den här efterlevande maken inte har så bra relation till det här särkullbarnet, alltså barnet som den maken eller maken som avlidit här nu hade med någon annan. Om den vill att den ska få så lite som möjligt, då är det ju en klok idé att inte göra den här bodelningen. Annars är som sagt var huvudregeln att man först gör en bodelning och sen fördelar man för att få reda på då den avlidne makens kvarlåtenskap, och sen fördelar man enligt de huvudregler som vi har pratat om. Men tillämpar vi undantaget så blir det i det här exemplet då mindre som delas ut i kvarlåtenskap. Det skulle ju däremot kunna vara tvärtom. Att den efterlevande maken var den som hade lite mindre i boet, 200 000. Om vi byter plats på avliden och make här uppe i bodelningen, så skulle det vara fördelaktigt för den efterlevande maken att välja att göra bodelningen. För då skulle den få en större del av kakan redan från början. Och det skulle då bli mindre som delas ut som kvarlåtenskap och mindre till särkullbarnet i det fallet. Det var lite kort om varför man ska göra en bodelning när någon dör och om undantaget i 12.2 i äktenskapsbalk.